Melodi nummer 1. Pajatos, äppelpaj. Jag behöver köpa det, behöver köpa det, behöver köpa det. Sådär, sådär, sådär. Gör äppelpaj, gör äppelpaj. Vi har recept och nu är vi här och handlar. Gör äppelpaj, gör äppelpaj. Och sen ska vi hem och baka. Det kan ta hela natten lång. Melodi nummer 2. Tennis in tears. Slår en boll. Slår en boll. Och jag hoppas att hon inte tar emot. Enkel serve, jag tror han ser mig som ett hot. Ingen kommer någonsin åter min nivå. 15-0. Hur ska jag vinna hon har ju sån kontroll. Jag är anfallssvettig och har redan håll. Melodi nummer 3. Hetos, sista april. Det är samma varje år, samla grenar, lite snår. Det blir en stor hög som brinner hela natten. Jag älskar sista april, då studenterna springer ut. Och valborg är så kul, oh, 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 oh. Sista april, jag firar det med en jul. Ställ dig bredvid mig och bara njut, oh, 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 oh. Sista april. Melodi nummer 4. Esen, konserten. Fick bråttom, han inte byta om och glömde fiolen. Har inget instrument och fel kläder. Hur blir det med konserten? Melodi nummer 5. Disktoria, diska för hand. Jag hörde mamma ropa från köket. Hoppas det inte är vad jag tror. Varför ska jag alltid diska för hand? Jag tycker syran bör ta det ibland. Vill inte diska för hand. Det här är inte kul. Varför gör jag mer än du? Vill inte diska för hand. Melodi nummer 6. Mario sur, köra i kapp. Jag som hade så bra stats, hur kan jag vara på efter plats? Måste köra, köra i kapp. Kanske fick en dålig start, har en svamp för extra fart. Måste köra, köra i kapp. Åker på ett bananskal. Melodi nummer 7. Uje Spakelius, andar på besök. Gick över till min granne för hans hus, det var hemsök. Han sa, snälla herr spökjägare, jag har andar på besök. Jag såg på honom stolt och sa, ingen fara, det lät sig av. Det här blir fjärde själen som jag har fångat in idag. Tack så mycket för att du kollar på den här videon. Vill du se förra veckans parodi så kan du klicka här uppe. Och vill du se nästa veckans parodi så kan du prenumerera på kanalen. Så syns vi på deltävling 3.